Hej, välkomna till Disneys Den lilla sjöjungfrun. Nej, jag bara skojar. Hej, välkomna tillbaka till King's Quest 2. Jag heter Helbo och vi är nere i undervattnet och hjälper ett par sjöjungfrur. Nej, du försöker styra med WASD, det går inte. Där har vi en shark till. Han har inte varit där tidigare. Nej, okej. Han kunde vi lura bort i alla fall. När vi dog i en sharkies-attack senast. Och låt oss undvika det. Men det var inte denna typen av shark som vi såg här. Så att den vägen jag tog senast var nog inte rätt väg i alla fall. Kan jag åka upp och ner här också först? Jag måste bara kolla det. Här är sharks överallt. Ja. Debris from a wrecked vessel lies strewn and half buried on the seabed. Seeing no remains of the crew, you wonder if they were eaten before or after they drowned. You need to get closer. Nu hintar ni igen om att jag kan göra någonting här. You need to get closer. Men hur nära måste jag gå? You need to get closer. Jesus Christ. Han är ju precis vid den nu. Examining the heavily waterlogged remnants of the vessel, you notice an old antique bottle, half buried in the sand. With great difficulty, you lean over in your saddle and manage to scoop it up. Kan vi eventuellt använda den till att fånga upp lite lysande fiskar? Det är min stående teori för tillfället i alla fall. Och jag trodde det var en flaska till, men det var det ju inte. Och här var ingenting här, och neråt är nog bara startskärmen. Yes, jag måste ta bort flaskan därifrån. Jag tror hela tiden att den... låt oss se vad här förresten. Känns som en bra punkt att göra det på. Så. Så när tillbaka till lysfiskarna, som vi har valt att kalla dem. Lura bort den bara. Kan du försvinna? Japp. Den är lite konstig, den mekaniken. Det var ju liknande i förra spelet med vargar och sånt också. Här är det väl lite mer direkt i och för sig. Vargen dök bara upp ibland. Ja, det gör i och för sig den också. Förra rundan vi simmade omkring här såg vi ju inte till en av de här minihajarna. Jag tror vi ska upp här. Jupp. Och ska vi se om vi kan göra det här. You remove the cloth from the bottle. Okej. Det visste jag inte att jag gjorde, men okej. You place the empty bottle on the seabed close to the luminescent fish. Kommer de att simma The in i den, fish eller? don't seem interested in an empty bottle. Aha, det här pusslet krävde lite mer tankeverksamhet än vad jag trodde. Inte en tom flaska, men de gillar blommor för att den luktade väldigt mycket. You can't use these things together. Nej. Det här verkar inte rimligt heller. You can't use these things together. Men uppenbarligen skulle jag ju placera flaskan där i alla fall. Kan vi sätta nätet där på något sätt? You can't use these things. Har jag vad som behövs? You can't. Om vi så sätter tillbaka den där då? You can't. Nej. Frågan är, jag tror inte jag har vad som krävs. You can't. Nej, jag tror vi får flyta vidare helt enkelt. Men det kändes ju rätt att göra det jag gjorde i alla fall. Ska bara undersöka den här trasan, vad det var för någonting också. It is a large sheet of cloth. Har jag behövt användning för den vid något tillfälle? It has a silky texture. Your sword is too heavy and cumbersome to wield underwater. Okej, då vet jag att jag inte kan fightas i alla fall. Ja, bra att veta. Och vi kan eventuellt åka neråt här också. Jag trodde inte att vi kunde göra det tidigare, så att det här kan This is the main entrance to the Sharkies fortress. Judging by the looks of things, simply entering and grabbing the trident will not be as easy as you'd hoped.
You get the feeling you should not dally here for any length of time. Nej, och där har vi en sådan också. Jag vet inte riktigt vad vi letar efter. Det känns som vi kan behöva använda lysfiskarna till någonting. Ja. Vad exakt vet vi inte riktigt än. Whoopsie daisy. Hej då. Hej då. Så vi kan ta bort den härifrån bara så vi inte har den mitt i vägen. Hej då. Hej. Och jag tror inte det är någonting att undersöka på de här skärmarna så därför jag inte klickar på någonting. Här var en återvändsgränd. Kan jag åka neråt här? Nope. Men vi kan väl ta en liten titt. It appears to be another part of the rock wall. Wow, var det någonting att göra där? Having noticed the fish moving suspiciously in and out of the rock wall, you reach out and touch it. To your astonishment, your hand passes right through. Va? Having noticed the fish moving suspiciously in and out of the rock wall, you reach out and touch it. To your astonishment, your hand passes right through. Okej. The western wall is but an illusion. You easily pass through it into a series of caves and tunnels on the other side. It's pitch black in here. You cannot see a thing. You'll need to find some sort of light source before you are able to proceed. It's pitch black in here. You cannot see a thing. You'll need to find some sort... Okej. Ja, det där var ju faktiskt väldigt intressant. Jag förstod att det var någonting med det, men man förstod ju absolut inte att man kunde bege sig igenom där, men ja, jag känner mig stolt över min egen arbetsnivå här. Det är betydligt behagligare att spela detta än det första King's Quest, måste jag säga. Även om jag gillar det skarpt också så är det här väldigt mycket bättre, och jag tror att spelen kommer att bli bättre och bättre efterhand som vi spelar dem. Det är jag ganska övertygad om. Hej då! Och du är alltid kvar där, va? Hej då! Så den är väl inte genomkörbar. Så jag behöver leta upp någonting vi kan samla in fiskarna i flaskan. Det känns som det var delvis rätt. Eventuellt kanske jag inte kan hitta det här nere i vattnet, men det känns som att allting borde vara samlat här eventuellt. Fint att säga eventuellt 2 gånger där. Bara för att förtydliga att det eventuellt är så. Men nu är vi så långt ner vi kan komma, och jag kan inte ta oss längre ner. Så låt oss undersöka hela vägen här. Där är nog ingenting där. Whoops. In och ut. Ja. Det här är ingen illusionsvägg, va? There is nothing of interest lying on the seabed. Nej. Nu kommer vi nu tillbaka till startskärmen eventuellt. Om vi ens hade kunnat bege oss uppåt. Japp, det var här vi startade. Whoop. Ja, det gäller att vara med på noterna här. Så jag ska undersöka hela den sträckan till vänster här. There is no way you could catch a fish with your bare hands. Besides, these fish aren't particular. You can't. The fish shows no interest in you. Nej, jag försökte inte ge honom nät. Jag försökte fråga honom. Där kan vi inte ta oss förbi. Så vi måste upp över den. Och sen vi kan fånga dessa fiskarna då. The fish shows no... Nej. Var det ner här den stora sharken var? Ja, det var det. Så ska vi en till vänster och sen ner och kolla där också, för där har jag inte varit, tror jag. Väldigt twistande fram och tillbaka här. Och neråt har jag nog varit. Jag tror jag genomsökt hela denna raddan. Så jag ska till vänster här också. Och hittar jag inget här så vet... Och där är den. Så upp och vänster. Sharks överallt.
vägen här uppe. Är detta någonting vi kan använda oss av? There is nothing of interest lying. Är det jag som missar någonting? The bottle is empty. Kan vi plocka upp den igen? You take the bottle. Okej, så jag kanske inte skulle göra någonting med den där då. You place the empty bottle on the seabed close to the luminescent fish. The fish don't seem interested in an empty bottle. Det kan ju vara så att jag måste kombinera sakerna i min inventory. Så låt mig ta upp botten igen. Yes, please. Thank you. Nothing happens. Okay, This item cannot... jag vet. Men eftersom jag ska kombinera den så är det bättre att ta den och... Nothing happens. Nothing. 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 Tydligen inte. Och jag har inga fler grejer här. Nej. Nothing happens. You place the empty bottle on the... Men de gör ingenting. Det känns ju som att jag ska samla in dem i flaskan i alla fall. The fish don't seem interested in an empty bottle. Samla in dem där. Sen kan jag använda den för att se när jag tar mig in i slottet så att säga, eller vad man kallar det. These small luminescent fish are feeding on a strange looking plant. Men kan jag inte plocka plantan då? There is nothing of interest lying on the seabed and you are not here to collect shells or coral. Nej, men jag vill ju ta plantan. There is nothing... Så ska jag leta upp en sån någon annanstans kanske. Se om jag kan få lov att plocka den. Typ... This kind of plant would not be useful to you. Really? Se ifall väggen här också är genompasserbar. There is nothing of interest. Nej. Och detta är väl in i... Hej då. Hej då. Hej då. Ah. This kind of plant. This kind of... Ja, detta är första stället jag känner mig lite misstänksam. You shudder as you gaze at the sharky guards. If the sentries bothered you, then these beings aren't doing anything to alleviate your apprehension. Wow, jag väntar lite för länge där. Kunde inte avbryta hans attack heller. Maybe a frontal approach wasn't such a good idea. Nej, det var det väl inte direkt. Ska vi se, okej, vi är tillbaka här. Ja, det är i princip samma sak. Här har vi honom som vaktar bara. Kan inte göra någonting åt det. De är inte så farliga faktiskt. De kan man ju ta sig runt eventuellt. Med lite snits. Var det inget mer i skeppet här va? Sinewy seaweed wavers in the ocean tide. This kind of plant would not be useful to you. This kind of plant would not be useful to you. Men det är ju det fiskarna äter ju. Ska jag kanske hugga ner det med mitt svärd? Låt oss pröva det. Jag har fortfarande varit 31 av 185 poäng så det känns som det är en hel del spel kvar. Och det tror jag absolut att det är också. Och de attackerar en inte när man... Vad säger vad den säger om dem förresten? You glance at the shark nervously, but it does not seem to be paying you much attention, fortunately. Okej, så de är kanske inte farliga.
The shark seems uninterested in you at the moment, and you'd prefer to keep it that. Ja, okej. Your sword is too heavy and cumbersome to wield underwater. Jag har ju fan provat allting som verkar logiskt här, You känns det som. can't use this item in that way. You can't use that with a luminescent fish. Jag vet, är det jag som missar något jättetydligt eller måste jag bege mig härifrån innan jag kan ens fortsätta med någonting? Jag vet inte riktigt. Jag tycker jag har varit inne på alla bilder här och kollat allting. Jag måste slå en liten titt, se vad det är jag missar. Jag är alldeles strax tillbaka. Okej, jag är ju helt på rätt spår här, men jag ska kunna plocka upp den här plantan. Lying on the seabed, and you are not here to collect shells or coral. You lean over and pick some of the grass, which grows in between the rocks. Jag var tvungen att trycka på typ blomman i sig. Shit. Och den ska jag använda. Ja, men jag var helt rätt på some of det. the sugary grass into the empty bottle on the seabed. Kommer de åka ner av sig själv eller måste jag göra någonting? Ja, okej, de åker ner A där. few of the glowing fish are now swimming around inside the bottle. Ja. Det här var ju nästan lite för... Det var både för enkelt. Fin upplysning. Det var lite för enkelt i och med att man skulle använda samma planta där de är på samma ställe där de... Alltså, det känns lite för simpelt. Och sen dessutom så var det en liten pixel eller något sånt där jag kunde klicka. Lite orättvist, men jag menar min tanke om det hela var rätt i alla fall, så att än en gång tycker jag inte att det känns som att jag fuskar på något sätt. Det var bara en liten hint för att överhuvudtaget kunna ta mig vidare. Kan det vara här eller ska vi ett steg ner till? Jag tror det kan vara här. Ja, fast ett steg ner till. Så att nästa. Hej. Fortsätt timma. Snika förbi honom här bara. Yes! Och nu ska vi väl få lov att kunna ta oss in där med denna upplysande av vår väg. Bäst ord i förbrukning sedan tidernas förstartning. The western wall is but an illusion. You easily pass through it into a series of caves and tunnels on the other side. Är det för mörkt fortfarande? Nej. Ja. Okej, jag behövde inte ha den equippad, eller kanske, det vet jag inte förstås. Kan jag ta mig uppåt och neråt sånt också? Testa. Ja. Inte neråt. Inte uppåt. Nej, vi ska bara åt sidan då. Ta oss en liten bit framåt åt gången här. Känns som man kanske eventuellt behöver undersöka runt om här och se om det är någonting som är klickbart. Man vet, men gå inte tillbaka dit rökljus. Jag vill inte missa någonting, man vet aldrig hur elaka de är som sagt. Okej, nej, det verkar ju bara som att... Okej. Tyckte jag kom från andra hållet förstås, men... Ja, låt oss bara ta sakta fram här. Jag kanske skulle tittat mig omkring här egentligen. You cannot see very far ahead of you in this tunnel. With any luck, you won't become hopelessly lost in here. Sounds good. Really good. Whoops, det så här har vi någonting. A large opaque shell seemingly blocks a tunnel to the north. Whatever lies in that direction must be very important. You need to move closer to the door to try that. Okay.
You need to move closer to the door. Var är dörren då? Är detta You dörren? need to move closer. Oh my god, hur nära vill du vara? You can't budge the shell. Either it opens from the other side or it's just plain stuck. Men det kändes som man eventuellt kunde göra någonting med denna grejen, men den trodde att jag ville röra vid dörren när jag gör det, så You att, need to move. nej. Men det, vad sa den om? A large opaque shell seemingly blocks a Okej, det var inte själva den, utan det är skalet. Den säger samma sak här, a va? large Japp. Kan jag inte ta mig mer åt höger? Really? The shell door remains sealed tightly. Har vi någonting som skulle kunna öppna upp den? En hammer. The shell door remains sealed tightly. Jag tror nog inte vi har någonting. Nej, det verkar inte vara något logiskt med det. Så jag kan inte. Så vi klickar där. Nej, det gör inte. Kan jag ta mig neråt här? Nej. Jag måste säga undervattenvärlden här har varit lite trixig faktiskt jämfört med övriga delar av gameplayet. Det känns inte som jag har någon alternativ på vad jag ska ta mig hen heller. Och sen kommer han från andra hållet där. Jag tycker det är lite smått förvirrande att han gör det, men okej. You cannot see very. Tyckte det var You någonting feel där. jagged rocks pointing out in the tunnel. Ja, det var bara. You feel jagged. Och det här är väl bara typ tillbaka ut. Inte riktigt. Och det är väl. Jag förmodar att det är tillbaka till samma. You feel jagged. Kan inte ta mig längre ner. Nej. Kan inte ta mig ditåt. Och det här är väl vägen ut. Har jag någonting som skulle kunna funka på den väggen? Kanske. Låt oss ta oss in där igen. I och med att jag kunnat ta mig så här långt och det är liksom en helt annan värld, känns det som att jag borde ha det som behövs för att ta mig vidare. Det har ju ändå varit så. Och annars, ja, det skulle vara med någonting som gömmer sig någonstans här, men vet inte fan. Kan vi prata med den kanske? Luckily, there's no secret password required to open this door. It is just very big and very heavy looking. Och vad sa den när jag försökte You öppna? can't budge the shell. Either it opens from the other side or it's just plain stuck. Den är stuck. Eller så kan vi slå sönder den. Nej, jag kan inte svinga svärdet. Jo, det kan jag tydligen göra. You slide your blade through a small gap in the door and pull with all your might. It is difficult handling your weapon underwater, and you realize that combat will not be an option. So if it ever comes to that, you're in big trouble. Alright, så jag swingar As förvisso you open the inte door, svärdet jag ample satt. light floods into the underwater cave, and you are now able to make your way around without the glowing fish.
Innebär det att jag inte har kvar den i min inventarie ens? The seahorse. Jag måste bara se om den är kvar. Nej, en vanlig flaska bara. Så, frågan är om det är någon vits med att ta mig ut här eller om jag bara ska undersöka grottan mer. Jag ska bara se om vi tar oss ut. You think it wise to dismount before proceeding any further. Okej. Shit, jag skulle nog säga för en stund sedan. Oh no, the seahorse has followed you. Let's hope it doesn't give your presence away. Jag vet fan om jag vill säga nu eller inte. Concealed behind the remnants of a stone archway. This is fortunate, as the king of the Sharkies is also here. Aside from his menacing appearance, he also seems to be in a very bad mood. I do not understand it. It should work for me. Is it not written that Trident's power can only be wielded by those of goodwill? Well, is it not? The king's aides nod fervently. And do I not possess the greatest will in this kingdom? No one can best me in battle. My resolve is unshakable. No amount of bleeding can dissuade me from slaughtering my enemies. Does this not signify that my will is the best there is? The Sharky King's aides seem all too willing to agree. Then why does it not work? Ja, intressant logik där. You watch carefully as the Sharky King taps 4 shells in order around the arch. Där. Boom. Nej, boom. It matters not. Tomorrow we invade the Mer people's territory. For without the Trident's power, that old fool Neptune and his weakling followers will fall before our might. Goodwill. Ha! Mine is superior to all. As he leaves, the Sharky King motions for his guards to remain. Jag tror det kan vara läge att köra en save. Jag tror vi kör en Underwater 2. För säkerhets skull ifall något suspekt skulle hända här. Och så den savade i 2, yes. Jag är rädd att den här jäkla hästen kommer att göra något fel här. Ska vi se. Den, 2 och så en där eller där. Frågan är vad jag ska göra här. The Sharky guards are menacing in appearance, and you imagine they could do you a fair amount of damage if they were so inclined. And you believe they are. Jag gillar hans logik förresten, Sharky King. Det var bara de som hade good will, eller något sånt, som kunde använda Tridenten. Och han hade den bästa viljan när det kommer döda. Till och med great, the very best. Så det var någon slags logik med hans tankesätt. The remains of human bones litter the throne room. Your stomach churns as you realize they probably belong to the crew of the sunken vessel that you searched earlier. The ruins of once grand stone arches lie half submerged in the sand. There is a door on the right side of the throne room. Shells surround its arch, and the door is currently closed. This must be the Sharky King's treasury. This throne room is cluttered with the remnants of countless pillagings and plunderings. It reminds you of an underwater pirate's lair. It's obvious that the Sharky King clearly wishes to express his love of war to all his guests, aides, and victims. Jag har precis märkt i detta också, det ser ut som en gigantisk hajmun det här. Alltihopa. The throne is not actually a seat, since the Sharky King would not sit in it as such. Det här är lite sant. Ja, här vågar jag mig ut härifrån. Låt oss se vad som händer om jag bara simmar ut. Kommer de att se mig? Inte direkt. Simmar han ut ur bilden eller vad gör han? Ja, han stannar där. Okej, låt oss simma omkring lite grann. Detta är lite experiment för att se om de kommer att döda mig. Okej. Did you expect to just float by unnoticed? There are some intelligent guards out there. Ja. Så.
Kan vi mounta hästen igen? Having an idea, you approach your somewhat reluctant steed and slap him hard on the back. Okej, det var inte min idé, men... good enough. Eller perfect enough ska vi väl säga. Look at him go. The guards are momentarily distracted. Now is your chance. Jag tycker synd om... min häst. Att han får sätta livet till på detta viset. Men han verkar ändå vara snabb, så han kommer eventuellt att klara sig. Skip. You push on the shell. It moves back slightly into the wall. Var det rätt? Aha. Så var det då. Ja, det var bara en jag hade fel. Det var fint, man kunde skippa det i alla fall. Lite intressant. Jag undrar om detta är tidsbegränsat, jag tror inte det. Rusty and corroded. It looks something like a pitchfork. Despite yourself, you cannot help but marvel at the treasure. It must have been collected or stolen over many years, and as such, there are coins and jewels originating from all over the world. Despite yourself. Okej, då säger jag inte mycket mer. Trident. Tog jag för lång tid på mig. The sight of all that treasure was too much a temptation for your greedy eyes. At least you didn't have to look at it for long. Och vad jäklar vad laggigt det blev där av någon anledning. Ja, när vi vet vad vi ska göra så att... Jupp. Off you go. Ja, bara in och ta Trident då. Uppenbarligen. Look at him go. The guard. Yes. Kom igen. Simma, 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 simma. Kan vara lite förvirrande att jag har ett symbol som är simma där också. Men inte riktigt. Så, ska vi se om vi kommer ihåg den fortfarande. Ja, du kan tycka skip här också, men är roligare att lösa det på riktigt. Så, låt oss bara greppa den. Without delay, you snatch up the trident before the guards return to their posts. Yes, indeed. Undrar om det är något mer jag skulle kunna stjäla innan jag tog den. It appears as if the guards are losing interest in the seahorse. You had better get out of here quickly. Oh. Simma, simma, simma. Goody, goody. Är min häst okej? Oh, Yay! no. The seahorse has followed Hello? you all the way back to the secret entrance. The guards are sure to discover you now. Okej, jag trodde att det var bra att han kom tillbaka. Men jag tänkte hoppa på honom igen. You remount the seahorse. Yes. Och kan köra av sig själv. Okej, nu spelar spelet sig själv. Your seahorse glides onward, flicking its little tail faster than ever. You grip the reins tightly, glancing nervously over your shoulder every so often to check for pursuing sentries. As you make distance, your anxiety melts into relief. But it is to be short-lived. Oh no. The following is a short arcade sequence. Do you wish to play through it? Ja. Varför inte? Jag har ingen aning om vad det är. Jaha, okej. Jag ska undvika dem. Där har vi... Det här var lite udda faktiskt. Men inte allt för svårt. Lite intressant. Frågan är om jag måste göra detta tills de blir träffade eller bara tills jag klarar mig. Det är inte jättesvårt. Kan vi väl säga. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, om jag ska försöka sikta in så att de åker på stenarna eller... Det verkar rimligt, men de verkar inte åka längre tillbaka utan det är bara att jag ska undvika stenarna verkar det som.
Ja, vi kör på detta bara och hoppas att det leder oss någonstans. Jag kan inte ta mig framåt eller bakåt, verkar det som. Finally, you see the light at the end of the tunnel. You quickly make a dash for the exit. Ja, det var ett ganska ointressant moment, måste jag säga. Är vi klara As då? you emerge, you realize you have only seconds before the guards come out after you. And even if you could outrun them, you're sure the commotion would attract the sentry's attention. Then you'd be in real trouble. Så. Suddenly, you hear a strange voice in your head. He of noble and goodwill, royal trident thou may wield. Ah. Kan vi stänga till den kanske? You wonder what that did, if anything at all. Jag tror den stängde till det. Oh. Va? What? Vad var det för sarkastisk kommentar? Är det stängt nu eller? Ja, jag kan inte ta mig dit. Det känns nästan lite surrealistiskt allt detta nu för tillfället. Jag vet inte riktigt. The shark is not paying you much notice. Okej, jag trodde eventuellt vi skulle döda den, men det behöver vi inte göra. Nej, de verkar ju faktiskt inte farliga, vilket är trevligt. Snälla vargar. Jag höll på att säga att det var en sån som vi inte ska fightas mot. Så innan vi får så jag vill bara spana in den här, vad den säger om den. The trident is shiny and polished. It seems to glow with its own energy. Ouch, those points are nasty. You wouldn't want to be on the business end of those. Nej. Men kan inte jag få behålla trident istället? Nej, jag behöver den här gemmen som vi letar efter. Annars känns detta som ett mäktigt vapen. Frågan är om jag har någon mer användning för det. Jag kanske skulle kunna ta död på de andra... The fish shows no... Okej. Kanske de farliga sharksen. Eller sharkisen, eller vad de heter. Fan, om man är lite längre ifrån. Vi testa. Ja. Nice. Ja. Jag vet inte om man får mer, fick jag mer points där, jag glömde kolla. Kanske jag skulle kunna simma runt här och... The shark is not paying... Ska vi säga, ska vi upp eller ner? Jag vet inte riktigt. Vi ska tillbaka i alla fall så att... Ja, då ska vi uppåt, helt enkelt. Men när jag har vapen så skulle jag dyka upp en Sharky till så kan vi alltid fightas. Här. Yay! Jag tror detta är... The trident guides you back to Neptune's realm. Jajamensan. Och kolla vilket... Fan, det såg jag inte innan. Jo, det var när här vi kom ut ifrån, ja. Jag missade att det var en stor härlig stad där ju. Ja, det är väldigt härliga miljöer här. Stundom i alla fall. You approach the king. He smiles and graciously accepts his trident from you. Then he calls everyone to attention. To commemorate the return of my trident, and to honor King Graham's success, I hereby call for a celebration. Party! The celebration lasts for some time. You eat, drink, and have a merry time with many of the mer people. After a few hours, the festivities wind down, and you finally have a chance to speak with Neptune alone. En fest senare. The gems of nature represent the three stages of life. Water gives birth to life, and thus what I have given you is the first of three. Second is the growth gem, or air gem, for air sustains life and permits it to grow. How might I find the growth gem? I know only that its location is as far above the surface of the land as we are below it. Beyond that, I cannot aid you.
A smirk crosses Neptune's face momentarily. You might say that air is not exactly my element. You decide that the beverages consumed were to blame for that one. And the Ja, så third kan det gem, ligga Your då. Majesty? Third is the death gem, the completion of life and the natural order of things. The door of destiny understands this now, as did the ancients who imprisoned the soul within. As for that gem's location, I had hoped you would have no business venturing to the castle. Kolima was once ruled from that place, but sadly her people have not seen their lord for quite some time. But if you please, I would prefer not to dwell upon this subject. You have done me a great service this day, and I thank you. Good luck, King Graham, and good speed. Ja, intressant mytologi där kring de tre You juvelerna vi depart letar the efter. underwater kingdom and head back towards the surface. What an incredible experience. You are certain you'll never forget the adventure you just had. Additionally, you have acquired one of the gems. As you resurface, you realize that the magic which allowed you to breathe underwater has now subsided. Ja, jag tror dock inte vi har mer äventyr nere i vattnet att göra, så att wow, kolla på gemmen. Nej, det jag skulle säga det var att intressant mytologi här. Jag menar, vi kom hit för att leta upp eller rädda en prinsessa och eventuellt skaffa oss ett fruntimmer liksom. Och för att göra det så måste vi snacka med en dörr. Det är en ganska töntig historia i sig. Men just de här tre gemsen som vi söker. Där den ena är vatten som representerar födelse. En som är luft representerar livet i sig. Levandet. Och sen en... den heter vad Death Gem, den senaste eller något sånt som representerar döden givetvis. Och jag undrar om dörren som verkar liksom ha varit för evigt och som är ett icke-levande objekt kan man ju nästan säga, i och med att den är gjord av sten eller något sånt kanske. Att vi ska ge den ett liv, ge den ett levande och ge den en död. Så att den blir nöjd på något sätt. Det kan vara någon sån liten grej med det. Jag sitter och spekulerar i saker som jag inte har en aning om, men det blir nog bra. It is a slightly luminescent blue stone about the size of your palm. You feel a rejuvenating energy radiating from it. Kan vi göra någonting med denna? You feel a rejuvenating... Ja, jag vet. Greppa den. There's no need to use these items together right now. Right now? Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. There's no need to use these items together right now. Intressant. You give it a quick wipe. You give it a quick wipe. You give it a quick wipe. Nej. Ja. Ja. Vad har vi nu för tankar om någonting? Jag vet inte. Ska vi gå och sätta i den här gemmen där den eventuellt ska vara? Det kan ju vara en bra idé. Var nu det var. Jag tror jag går typ så som jag gjorde i inledningen av spelet, så hittar jag kanske dit. Men jag vill egentligen inte sätta den där redan nu. Ifall vi behöver gemmen till någonting. Det kan ju vara så att den säger till att jag inte ska sätta den där redan. Vi får se. Jag gör nog en save innan. You have run into an evil enchanter. Get out of here fast before he turns you into something. Jag hade inga problem med att springa från honom. Jag var redan halvvägs därifrån. Det trädet ser riktigt annorlunda konstigt ut jämfört med mycket annat här. Ja, det var nog hit här. Nu kan jag gå över kullen. Så jag ska savea innan jag går över bron också. Jag litar inte det minsta på det. Jag tror vi kör en main
save på den faktiskt. Så går vi försiktigt över här. Whoop, han är nära kanten, bra. Men the door of destiny now bears 3 indentations, each in the shape of identical sized. Touching the door of destiny further will not aid you. It has stated what it requires. Frågan är om jag verkligen vill sätta in den här redan nu. Vi kan väl testa. You would prefer not to place the gems of nature into the door until you have collected all 3 of them. Okej, jag hoppades nästan att den skulle säga så man inte gör något i förtid. Jag hoppas innerligt att inte dvärgen kommer och stjäl våra gems från oss nu. Jag har ingen aning om man ska fånga honom. Så att nej, men det här har ju varit ett fantastiskt undervattensäventyr. Vi har lyckats få tag på en gem också. Just nu vet jag dock inte riktigt vart hen jag ska och vad jag ska göra, men det får jag väl. You have run into an evil enchanter. Get out of here fast before he turns you into something. I'm long gone. I'm long gone. Det är så skumt att det är en loading screen på vissa ställen här. Nej, så att jag får väl fortsätta och se om vi kommer underfund med vad vi ska göra. Här har vi absolut inte gjort någonting än ju. Fan, jag ser något här skorsten här också. Dwarves have a bad reputation for stealing treasure. Be careful. Nej då. Än en gång loading screen. Ja. Nej, så att det här får vara avslutningen för den här delen. Så får vi se om vi lyckas ta reda på vad vi ska göra i nästa avsnitt. Jag känner mig ändå ganska glad och nöjd med det här avsnittet. Fått gjort en hel del och vi har lite grejer vad vi typ vet vad vi ska göra, men inte till 100%. Så att där finns mer saker att utforska. Så till nästa gång får ni ha det så bra, så ses vi då. Hej!